49 i en geometrisk talföljd med 6 tal är kvoten 3 och summan är 1820. Så har vi n är 6 och sen kvoten är 3 och sen summan av 6 är 1820. Det är lite svårt att skriva. Då har vi S av n är lika med A multiplicerat med K upphöjt till n subtraherat med 1 dividerat med K subtraherat med 1. Så S av 6 är lika med A vet vi inte. Och sen har vi K som är 3 upphöjt till 6 subtraherat med 1 dividerat med 3 subtraherat med 1. Så har vi 1820 är lika med A multiplicerat med 3 upphöjt till 6 subtraherat med 1 dividerat med 2. Så vi multiplicerar båda led med 2. Så har vi 2 där. Så har vi A multiplicerat med 3 upphöjt till 6 subtraherat med 1. 1820 multiplicerat med 2. 3640. Så om vi dividerar båda led med 3 upphöjt till 6 subtraherat med 1. Så den här blir 1, så har jag A. Så har vi, visa kanske skärmen där, visa skärmen. Så har vi 3640 dividerat med 3 upphöjt till 6 subtraherat med 1 i parentes då. Så har vi 5. Så det första talet är 5, vad är det? Så är det sant att det sista talet är 1205. Ja, vi ska väl se sista talet. Så har vi 5. Och sen har vi det 6 ju 5 multiplicerat med 3 upphöjt till 1. Och sen 5 multiplicerat med 3 upphöjt till 2. Och sen 5 multiplicerat med 3 upphöjt till 3. Sen 5 multiplicerat med 3 upphöjt till 4. Och sen 5 multiplicerat med 3 upphöjt till 5. Och den här är den som vi är intresserade av. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så 5 multiplicerat med 3 upphöjt till 5. Upphöjt till 5 blir det 1215. 1215. Så det, nej, svaret är nej. Det ska vara 1215.